Det finns ett par olika sätt att sätta tidsgränser i Canvas så att studenterna inte kommer åt ett visst material förrän vid ett visst datum. Innan jag visar dig hur så vill jag bara påminna om att studenter jobbar på olika vis med olika förutsättningar. Och det kanske inte alltid är käckt att sätta tidsgränser bara för att det går, utan låt studenterna jobba i sin egen takt. Med det sagt ska jag visa de här olika sätten. Det första som du kan tidsbegränsa det är alla typer av studentaktiviteter, det vill säga quizar, tentor, diskussioner och inlämningsuppgifter. Och för att sätta en tidsgräns i ett material av den här typen så klickar du på materialets rubrik och sen klickar du på knappen Redigera. Och någonstans ganska långt ner på sidan så kommer du att hitta en ruta som heter Tillgänglig från. Det kan se lite olika ut beroende på vilken typ av material det är. Men den här finns på både diskussioner, inlämningsuppgifter och quizar. Och om du sätter ett datum i den här rutan så betyder det att studenten kan inte överhuvudtaget öppna det här materialet förrän det datumet. Studenten kommer att se att det finns där men det går inte att öppna. Och sen så sparar du. Det andra som går att tidsbegränsa är tillgången till filer. Och för att tidsbegränsa en fil så klickar du på publiceringsbocken vid den filen. Och sen så väljer du begränsad tillgång och planera studenttillgänglighet. Och här kan du ställa in att den här filen ska vara tillgänglig från ett visst datum. Och du kan även ställa in en sluttid när den ska sluta vara tillgänglig ifall det skulle vara aktuellt. Och sen uppdaterar du. Och det tredje sättet att tidsbegränsa det är att låsa en hel modul. Och i så fall så klickar du på de tre små prickarna vid modulens rubrik. Och så väljer du redigera och så bockar du för rutan lås tills och sätter ett datum. Ibland uppdaterar inte Canvas sidan omedelbart och då kan det vara svårt att se vad man har gjort. Men du ser det väldigt enkelt om du rullar upp. Se till att du är på kursens hemsida och väljer studentvy. Och då ser du här att den här modulen är låst. Och om du försöker klicka på någonting i modulen så kommer det att stå att den är låst och till vilket datum den är låst. Och om vi tittar på hemtentan så ser vi att den är låst och då går det inte ens att se den information som är skriven om tentan. Och om vi nu går vidare till filen som jag låste så står det även här att den är låst. För att det ska fungera så att materialet också blir upplåst korrekt så är det väldigt viktigt att materialet också är publicerat. Så titta alltid efter de gröna bockarna eller en liten röd molnbock ifall det är en tidslåst fil.